I förstudien är det viktigt att kartlägga nuläge, vilka behov och krav som finns på lösningar för den nya byggnaden eller projektet. Manualen används för att ta fram ett projektspecifikt kvalitetsprogram med mål och krav för projektet. Det innebär att projektgruppen i ett tidigt stadie går igenom fokusområdena i manualen och fastställer kravnivån för målen. I de fall det är lämpligt bör kraven enligt en miljöcertifiering användas, till exempel miljöbyggnad silver, som då avgör vad som är relevant för byggprojektet och bestämmer vilka fokusområden som ska vara extra prioriterade. Förstudien ska klargöra vad som ska göras i projektet, men inte hur. Teknikval och lösningar står mer i fokus i samband med projekteringen. Oftast börjar arbetet med att du gör en intressentanalys och bildar en arbetsgrupp, har utbildningstillfällen om hållbart byggande eller anordnar en workshop.